Tjena! Kasper från Ledson här. Idag tänkte jag visa och installera vår nya ramp som vi kallar för Blade. Allt ni behöver för installationen ligger här på bordet bredvid mig. Vi börjar med stjärnan i videon. Då har vi den nya rampen Blade här. Väldigt slim i design och väldigt lätt. Tillhörande kablage som vi då kommer att montera emot bilens batteri ser ut på detta vis. Vi kommer även behöva ha en huvudenhet som snackar med bilen så att när du tänder helljuset så går rampen också igång. Och då använder vi XBBs dongel och reläsats här. Vi har även ett fäste till rampen som vi då kommer behöva såklart för att montera rampen emot bilens kaross. Det ser ut på detta viset. Tillhörande hårdvara följer också med. Det som kan vara bra att göra innan man gör själva installationen av rampen, det är att kika så att det ligger ett recept just för din bil till poweruniten. Så det gör vi först och främst. På vår bil här just nu så sitter där en dosa för körjournal. Så vi drar ut den och sen kommer vi även att använda oss av en förgrening. Där vi då börjar med att ansluta förgreningen till OBD-uttaget. Den ser ut på detta viset. Så förgreningen kopplar vi in i OBD-uttaget där vi sedan då får ut 2 stycken. Då har vi alltså fått 2 utgångar här istället. Vi börjar med vår lilla dosa till körjournalen och sedan tar vi power unit till XBB-relät. Härefter kan man då skicka upp dessa under instrumentpanelen och gömma dem på ett snyggt sätt. Då har vi tagit oss in till XBB-appen. Börjar med att aktivera Bluetooth på telefonen. Sedan kommer vi då se välj recept på startskärmen där. Vi trycker på välj recept. Vi väljer BMW som vi har i detta fallet. Vi letar upp 3-serie. Här i listan scrollar vi då tills vi hittar ett recept som matchar bilen. I vårt fall här har vi en 2022 och då kan man se det här i appen att det finns ett recept som heter 2022 och present. Det vill säga från 2022 tills idag. Och där är ett recept som det står 2019 till 2022. Just denna bilen fungerar endast det receptet som är precis för 2019 och 2022. Det vill säga att bilen är lite i ett bryt där. Vi laddar ner det receptet som är från 2019 till 2022. Och kommer då till en lista där vi ser en massa röda staplar. Vi startar bilen just för att testa och se så att poweruniten hittar. Kan vi se att det lyser grönt på vissa staplar här. Vi testar att slå till helljuset. Och då kan vi se att det lyser grönt i appen. Vilket betyder att de snackar med varandra. Vi börjar med att ta bort regplåten. Och då tar vi först och främst låslisten som sitter här nere. Kan behöva ett verktyg för att bända bort klipsen som det sitter fast med. Lite så försiktigt. Vi monterar fästet på rampen och där finns 2 olika sätt man kan göra det på. Vi kommer att välja att sätta fästet så att rampen skjuts lite längre in emot bilens kaross. Det man kan tänka på lite när man monterar fästet här är att man inte spänner det så hårt redan nu från början utan vi kör lite lösare och när väl rampen sitter på bilen så har vi möjligheten att vinkla rampen och justera så att ljusbilden blir rätt. Alla regplåtarna sitter ju fast på lite olika sätt och det som kan vara bra att göra är att hålla hela rampen med fäste framför regplåtshållaren och se vilka skruvar som eventuellt kommer landa i vägen vid installation. Här kan jag då se att de innersta 2 skruvarna kan jag låta sitta kvar medan jag bara plockar bort de 2 yttersta. Då tar vi rampen och fäste och skjuter under regplåten. Det man får tänka också på är att kika sen här efteråt så att hålen landar rätt med skruvhålen som finns i regplåtshållaren. Vi använder medföljande hårdvara som är i form av självborrande skruvar som vi då sätter för att fästa rampen helt och hållet. Dessa kommer då gå igenom regplåtshållaren och själva fästet till rampen så det kommer sitta lite stabilare än vad det gör redan nu. Dessa skruvarna kan vi då sätta rätt så hårt redan från början i och med att vi inte behöver ha
någonting med justering här uppe att göra sen. Där hänger med lite fler skruvar och de kan man då använda för att stabilisera hela uppbyggnaden av det här paketet då. Så att man kan med fördel kolla efter hål i både rampens hållare och registreringsskyltens hållare. Då har vi satt rampen på plats och vi kan installera tillbaka registreringsskylten. Då är det dags att göra själva installationen, alltså själva kablaget till rampen. Det vi börjar med innan vi börjar gräva här framme, det är att vi kikar var strömkällan kommer ifrån. Just på denna bilen så har vi ju inte bilbatteriet här framme, utan det vi istället får utgå ifrån är plusmatningen ut här till motorutrymmet. Den sitter på vänster sida av motorn. Då ska vi dra kabeln på vänster sida i motorutrymmet också. Ett litet hack och en liten fördel är om man använder en ficklampa för att lysa igenom fronten in till motorn, just så man kan se var ljuset kommer och var det eventuellt är en plats att lägga kabeln. Det vi precis gjorde var att vi stoppade in kabeln här i grillen på bilen. Härefter fortsätter vi att dra kabeln mot vänster sida där vi då hade plusmatningen ifrån batteriet. Då har vi fått kabeln upp här genom fronten på bilen. Fått upp den så att den är precis här framför luftboxen. Då har vi tagit oss så långt fram i installationen här att det är dags att ansluta kablaget. Ena änden har vi då en svart kabel som är negativ och den andra kabeln är röd och är positiv. Detta ansluts då till bilens strömkälla. Andra änden har vi då en quick connector som då kommer ansluta till den här kabeln ni såg innan som vi drog igenom bilens front. Här på mitten av kabeln där vi ser den svarta boxen kommer vi då att sätta XBB relät, kommer vi koppla in här. Det är för att ansluta den till själva systemet. Är det så att man har en halogenlykta så bör man inte använda sig av en XBB Power Unit, utan här finns ett inbyggt relä i kabeln. Det man istället då använder, det är en strömtjuv som hänger med i kittet och ansluter till helljuslampan, till den här gula kabeln då. Vi börjar med att lokalisera en lämplig jordpunkt, det vill säga en kabel som är rätt ner i chassit på bilen, där vi då ansluter den svarta kabeln. Därefter så ska vi ha strömkällan och då hade vi redan lokaliserat den här uppe. Där ansluter vi alltså då den röda kabeln. Då har vi anslutit kabeln till strömkällan. Då ska vi ta oss till andra änden och här ska vi då koppla in kablaget till rampens kabel. När vi tittar i kontakten här, som är då en snabblösning, så ser vi att det är en liten skåra. Den skåran ska man då följa och då kan man inte göra fel. Viktigt här sen är att man ser till att skruva dit den här höljet så att säga och se till så att det är tätt. Nästa steg är då att koppla in relät som kommer ifrån XBB-paketet. Relät sätter vi in till kablaget här. Det som återstår här nu då, det är att snygga till kablaget, se till så att det håller sig borta ifrån värme så mycket som möjligt. När man lägger nya kablar så här i bilen så ska man försöka lokalisera var all värme kommer ifrån och hålla de kablarna så långt därifrån. Det som kan göra det lätt, det är att lokalisera var kablar ifrån bilen redan ligger och att man då försöker lägga den nya kabeln så nära där som möjligt. Annars så tänker man att alltid mot karossen, så nära karossen som möjligt, och håll lite koll så att det inte är något rörligt i delar som eventuellt då skulle kunna ta kabeln med sig, som fläkt till exempel. Det hänger med 4 stycken buntband som man då kan använda sig av för att snygga till kablaget och hålla det då in till karossen. Då har vi installerat rampen, vi har installerat kablaget, vi har installerat donglen, den sitter redan ner i bilen. Vi satte nyss i power-uniten, själva relät, och det är dags för donglen att ansluta till relät. Då tar vi oss in på appen igen för att leta upp power-uniten. Och då frågar till och med appen om vi vill ansluta, för den har redan hittats, och då trycker vi OK. Så, då har vi lagt till Power Unit
till XBB-donglen. Då ska konfigurationen vara färdig där och rampen ska nu starta när vi startar helljus. Då har vi kommit till den bästa delen på hela installationen här och det är ju att få pilla av plasten. Då ska vi se till så att ljusbilden blir någorlunda okej också med rampen. Just därför vi lät den sitta lite löst i fästet fortfarande. Så vi tänder igång rampen och använder oss av en vägg eller någonting som är rakt där vi kan se var lyktorna står och försöka matcha rampen till. Bilen står på en plan yta och vi har en vägg framför oss, eller som i vårt fall en port. Och då kan vi se här att strålkastarna från bilen lyser här uppe. Medan rampen då ligger rätt så långt ner i backen. Så vi justerar på rampen tills vi möter ljuset lite bättre. Och när vi känner oss nöjda så spänner vi skruvarna till rampen från fästet. Då har vi gjort grundinställningarna för rampen, ljusbilden, och sett till så att den ser någorlunda okej ut. Vi rekommenderar alltid att man tar bilen ut på en tur när det är lite mörkare ute. Tar med sig verktyget för att justera rampen och bestämmer liksom därefter var vill jag ha ljusbilden och var blir det bäst. Det absolut bästa för att justera ljusbilden är att använda sig av en ljusinställningsapparat. Så har man det så använd gärna. Då var vi färdiga med hela installationen och förmodligen så är detta den lättaste rampen att montera på hela marknaden. Det var allt. Tack för mig. Hej!